I tidigare videor så har jag ju pratat om hur lika löser lika, det vill säga vi har tittat på ganska mycket hur olika vätskor kan lösa sig i varandra. Och det kan de göra tack vare att det uppstår bindningar mellan molekylerna. Mellan molekylerna i den ena vätskan och molekylerna i den andra vätskan och då kan de lösa sig i varandra. Men vi har ju andra grejer som kan lösa sig i vatten också. Till exempel gaser. Och hur gaser löser sig i vatten, det har ju faktiskt väldigt stora implikationer för till exempel hur livet ser ut här på jorden. Men allra först så ska vi ta och titta på den här bägaren som jag har här till höger. Här kan du nästan se att det är ganska varmt vatten som är här i. Det är hett vatten till och med. Du kan se det till exempel på att här på bägarens väggar här så ja, det har uppstått, bildats vattenånga från det varma vattnet och sen den här vattenångan den har kondenserat på glasväggarna här. Men du kan också se det här nere i vattnet att på glasväggarna här så är det eh, bubblor av gas på vägarna Och det är inte för att vattnet är på väg att börja koka utan det har faktiskt snarare att göra med hur gaser löser sig i vatten. Och det ska vi titta extra noga på just nu. Så lite grann repetition då. Vad är det som krävs för att kunna läsa en gas i vatten? Jo, så här, som jag sa innan. För att två ämnen ska kunna lösa sig i varandra så måste det kunna uppstå bindningar mellan ämnena. Och bindningarna som uppstår, de gör att ämnena kan lösa sig i varandra. Alltså, det måste uppstå bindningar mellan gasmolekylerna och vattenmolekylerna. Hur blir det där då om vi till exempel har syrgas och kvävgas? Syrgas och kvävgas, är de vanligaste gaserna i vår atmosfär och de är faktiskt svårlösliga i vatten. Och jag tycker att du ska skriva i dina anteckningar också och göra en liten bild av syrgas här och göra en liten bild av kvävgas där. Och Du kan försöka rita av den där modellen utav vatten också, så ser du faktiskt att de här är ganska olika varandra. Vattenmolekylerna, det vet du sedan innan. Att de kan binda till varandra med både dipol–dipol-bindningar och med vätebindningar. Syrgas och kvävemolekylerna, de kan bara binda till varandra eller till andra ämnen med hjälp utav van der Waals-bindningar. Så det skriver vi också, att syrgas och kvävgas, de är opolära. Och vatten, det är polärt. Syrgas och kvävgas, de kan endast lösas i vatten med hjälp av van der Waals-bindningar. Och vad vet du redan om van Jo, van är ju svaga bindningar. Nu ska vi ta och titta på den här bilden igen och så just det, att van de är svaga bindningar. Och i och med att de är svaga bindningar så betyder det att det behövs bara lite energi för att bryta dem. Och när syrgas och kvävgas då löser sig i vatten, så är det tack vare att det kan uppstå lite grann van mellan syremolekylerna och vattenmolekylerna, och mellan kvävemolekylerna och vattenmolekylerna. Men det behövs bara lite grann energi för att bryta dem. Så ju varmare vatten, desto mer energi är det i vattnet. Och desto svårare blir det för gasen att lösa sig eftersom van der bryts. Och det som händer då när van der bryts, det är att man säger så här att gasen faller ut. Ja, man säger faktiskt så, att gasen faller ut och det blir som bubblor på glasväggen här. Ta och kolla på det någon gång när du badar till exempel. Ska du se på insidan av badkaret, om du har riktigt hett vatten, så bildas det bubblor också. Och Det är utav kvävgas och syrgas som var löst i vattnet innan. Och det är just då för att värmen, energin i vattnet, gör att van bryts och då, ja, faller gasen ut som bubblor på glasväggen. Men vi har några stycken gaser som faktiskt är lättlösliga i vatten, till exempel ammoniak och väteklorid. Och väteklorid, när vi löser det i vatten, det blir ju saltsyra utav det. Och Anledningen till att de är lättlösliga i vatten, det är så här att både ammoniak och väteklorid, de är dipoler. Och både ammoniak och väteklorid, de kan binda till vatten då med dipol dipolbindningar Och ammoniak kan dessutom binda till vatten med vätebindningar. Så där har vi ett sätt som gör att både ammoniak och väteklorid. De är mycket lättlösliga i vatten. Men det finns faktiskt mer också. Båda två av de här reagerar med vattnet. Ammoniaken reagerar med vatten. Det här känner du till sedan tidigare, hoppas jag, att ammoniaken här bildar en bas. Det bildas hydroxidjoner som gör att lösningen blir basisk och en ammonium här de positiva och de negativa jonerna här gör att det blir väldigt lättlösligt i vatten. Och det är nästan likadant fast tvärtom med vätekloriden. När den reagerar med vatten så här så bildas det en jon som kallas för oxoniumjon och så bildas det kloridjoner och de är också väldigt lättlösliga i vatten. Och det där går vi in lite mera på när vi kommer in på syror och baser så småningom. Men det här sker också och det här gör att både ammoniak och väteklorid är mycket lättlösliga i vatten. Koldioxid, ja det är en gas som är sådär måttligt löslig i vatten, säger man som kemist. Den är inte jättelöslig, men det går att lösa den i vatten också. Vi skriver då att koldioxid, den är måttligt löslig i vatten. Den är inte lika lättlöslig som ammoniak och väteklorid. Koldioxidmolekylen, den är opolär. Vi har en kolatom i mitten och så har vi två stycken dubbelbundna syratomer på var sida om. Det är ingen polaritet där. De positiva och negativa laddningarna, de sammanfaller i mitten av koldioxidmolekylen. Och det gör att koldioxid är inte, koldioxidmolekylen är inte särskilt lättlöslig. Men så har vi det där att koldioxid, den reagerar faktiskt också med vatten och då bildar den kolsyra. Och Det sker på det här sättet. Vi har koldioxid här och vi har vatten där. Och De reagerar tillsammans och bildar här kolsyra. Kolsyra, det så, alltså H2CO3. Och Vi kommer att prata ytterligare, ja, en hel del faktiskt, om kolsyra när vi så småningom kommer till syror och baser. Men just nu vill jag alltså att du ska veta att koldioxid är måttligt lösligt i vatten. Och om vi jämför lite olika gaser då så har vi att de här fullständigt opolära gaserna, kvävgas till exempel och syrgas, de är svårlösliga i vatten. Vi har Polära gaser som till exempel ammoniak och väteklorid, de är lättlösliga, mycket lättlösliga till och med i vatten. Och så har vi koldioxid någonstans mitt emellan som är sådär måttligt lösligt i vatten.